La yema esta dentro de la clara de huevo. Egulan finns inuti äggvitan. Egulan finns inuti äggvitan. El esta frente ami. Han är framför mig. Han är framför mig. Frente ami se encuentra una mujer. Framför mig står en kvinna. Framför mig står en kvinna. El loro está en del armario. Boken ligger ovanpå skåpet. Boken ligger ovanpå skåpet. El vaso está sobre de mesa. Glaset står på bordet. Glaset står på bordet. Estoy fuera de la casa. Jag är utanför huset. Jag är utanför huset. El gato es debajo de la mesa. Katten ligger under bordet. Katten ligger under bordet. Vives lejos de mí. Du bor långt ifrån mig. Du bor långt ifrån mig. Estoy cerca ahora. Jag är nära nu. Jag är nära nu. A la vuelta de la está el Runt hörnet ligger kiosken. Runt hörnet ligger kiosken. Una mujer major vive con nosotros. En äldre kvinna bor hos oss. En äldre kvinna bor hos oss. debajo de nosotros vive un hombre under os bor en man under os bor en man